När jag känner mig lite stel och tjurig i både kroppen och knoppen så brukar jag försöka göra mjuka och flödande övningar liksom för att sätta en ny känsla i kroppen. Och den här serien från Organic Bodywork tycker jag jättemycket om. Jag står här ganska bredbent, vrider ut mina tår, sjunker ner. Och sen tar jag andas in, sveper upp armarna, lyfter bröstet, andas ut, fäller fram från höften. Tänk att armarna är som vingar som går djupt in i ryggen. Andas in, sveper upp, sjunker ner. Andas ut, fäller fram. Andas in. Andas ut. Tårna vrider jag ut när jag kommer upp här lite grann. Och vrider in dem när jag fäller fram. Så blir det lite skönare. Gör så många som känns skönt. Man kan stå där ganska länge. Sen nästa gång jag kommer upp så sjunker jag ner här. Lägger över min vikt i höger fot. Och växer upp till en stjärna. Letar efter balansen. Försöker slappna av i ansiktet. Kommer över till andra sidan. Växer upp i en stjärna här. Sen jobbar jag här några gånger fram och tillbaka. Jag brukar säga att varje gång man tappar balansen så tränar man den. Om man aldrig tappar den så tränar man den aldrig. Så ska vingla lite. Yes. Här när jag kommit sista gången kan jag börja leta efter marken. Ibland är den jättelångt bort, ibland är den nära. Men se om du kan hålla dig avslappnad, även när det blir lite knivigt. Om du kan slappna av i ansiktet, käken. Ha en stark stam, core, men slappna av i grenarna. Och sen kommer upp sakta. Sakta. Sakta med mjukhet och kontroll. Kommer över till andra sidan. Lyfter upp och börjar leta efter marken. Fortsätter andas, stannar här, kanske 3 djupa andetag. När du är färdig, kommer upp. Sakta, sakta, sakta. Och sen börjar jag om från början och andas in. Andas ut. Jobbar där så många gånger jag vill, växer upp till stjärnan. Och sen går vidare ner här. Så många varv som du vill och som känns skönt. Låt den vara mjuk och undersök den och liksom tänk att du vill via kroppen skapa en skön, mjuk och flödande känsla. Lycka till!